Bra, då står jag här med Mats Karlsson som är direktör för Utrikespolitiska institutet och professor, nationalekonomiprofessor Thomas Andersson. Och vi har precis haft ett seminarium där vi har pratat om globaliseringen och de delvis dystra utsikterna, i alla fall förhållandevis för den. Ni fick bland annat frågan på scenen, är globaliseringen slut nu? Och vad svarar ni på det egentligen? Vad säger du, Mats? Jag svarade ju kort nej då, därför att jag tror att vi är inne i en paradigmskifte och vi måste inse hur allvarligt hotet är. Att den tid av öppenhet och kreativitet, integration som vi har haft faktiskt kan ta slut. Och vi ser det i land efter land, den här typen av bakåtsträvande politisk kraft som kommer in, och tar man inte det på riktigt allvar så tror jag att ett värsta fallscenario kan inträffa. Och då är det inte bara Brexit vi pratar om, utan du talade om att det började, det var en process som påbörjades mycket tidigare. Ja, risken är ju den att öppenhetens frukter bara når en liten del i länderna, och att korruption, ekonomisk politisk makt koncentreras. Vi ser paradigm där Putin, Erdogan, Kina, partistaten, se hur Brasilien kämpar med sitt, se hur Sydafrika kämpar med sitt. Det finns, det är inte alls bara Brexit det handlar om, och med den smittoeffekt Brexit kan ha på Europa. Så vi måste verkligen tala tydligt om riskerna och inse att det kan vara ett stort paradigmskifte på gång. Vad säger du, Thomas? Ja, alltså globaliseringen handlar ju om att vi har ett ökat flöde av investeringar, av handel, av idéer, av teknologi och av människor. Och detta är i grunden väldigt viktigt, det är väldigt positivt. Globaliseringen är en slags strävan efter att fullfölja det här och att få ett samarbete i världen som blir bättre. Att vi kommer ifrån en värld med väldigt mycket konflikter och väldigt stora problem med fattigdom och sjukdomar och allt vad det är. Så att jag tror ändå att fördelen av globaliseringen innebär att det här kommer att rulla vidare och att det kommer att, vi kommer att få ett övertag över det, de som söker egentligen utnyttja situationen nu med flyktingar och allt detta för att stänga gränser. Jag tror det. Men jag håller ju med Mats om att vi måste ta det här på väldigt stort allvar. Politikerna måste tala klarspråk och mer människor måste bli involverade. Vi behöver något slags folkrörelse för att stå upp för ett öppet samhälle, för det är frågan om. Om jag inte missförstod det, så sa du så att du trodde att britternas då folkomröstningsresultat kunde få så svåra konsekvenser för Storbritannien att det kommer nästan bli ett avskräckande exempel snarare än ett exempel som kommer att elda på de som vill lämna Europeiska unionen och andra då antifrihandelsinstitutioner. Ja, jag ser ju absolut inte Brexit som något positivt. Jag tror att väldigt många människor i Storbritannien nu känner sig lurade då. Det är ett litet antal väldigt konservativa människor som har kämpat hårt för att bryta loss Storbritannien ifrån Europaprocessen. Och sen har man fått med sig människor i delar av landet som har blivit då betydligt fattigare under senare år med strukturomvandling, inte kunnat hantera det. Och det är mycket en äldre befolkning, en bitter befolkning som har blivit lovade väldigt mycket nu i Brexit-kampanjen. Och det finns ingen som kommer kunna hålla de löftena. Storbritannien får ett väldigt stort problem med sitt ledarskap. Skottland, Irland, vi vet inte vad som kommer hända om Storbritannien kommer att hålla ihop. Så att det blir svårt att ta inspiration ifrån Storbritannien för att bygga något slags slutet samhälle som ska vara tryggare. Vi kan inte bli tryggare genom att skärma av oss från omvärlden på det sättet. Vi måste samarbeta med andra länder. Och i det så gäller det att dra positiva lärdomar av den här väldigt svåra erfarenheten, och förhoppningsvis att Storbritannien kommer tillbaka så småningom i en internationell familj. Jag tror ändå att det hamnar där. Stort tack!